Nu ska vi prata framtidens kontor med Flowscape och vice vd Anders Malmström och finanschef Peter Eriksson. Varsågoda. Tackar. Tack så mycket. Det är jag som är Anders Malmström och jag är vice vd på Flowscape. Tack så mycket för att vi fick komma hit. Vi tänkte berätta om Flowscape som bolag och vad det är vi gör. Berätta lite om vår resultat förra året och sen prata lite om lite trender inom inom kontorsvärlden där vi rör oss, som påverkar oss. Och Floscape, vi är ett bolag som har vårt huvudkontor i Stockholm, här borta på Sveavägen. Men vi har också kontor i USA, England och ett utvecklingskontor i Sofia och sen även ett kontor i Dubai i dagsläget. Vi har funnits i vår bransch ganska länge i det här segmentet, i mer än tio år. Många av våra konkurrenter är betydligt yngre men vi har en rätt lång historik inom det vi kallar smarta kontorslösningar. Vad vi eh, säljer är alltså en lösning för kontor som kombinerar en, en SAS-tjänst för de anställda och för eh, de som sköter kontoret för att kunna optimera det och, och kunna hantera hur det fungerar och hur, hur det används med också hårdvara som olika eh, sensorer, till exempel. För att, eh, få funktioner som automatiska check in till rum, mäta beläggningsgrader, se hur många personer det är i olika rum och liknande. Så det här är en SAS-tjänst med även eh, hårdvara. Vi har eh, kunder idag i, i mer än 50 länder, så att vi har lyckats växa ganska bra, tycker vi. Vi har ett erbjudande som är oberoende egentligen utav bransch, segment, industri. Det spelar ingen större roll utan det är kontorskunder. Vi har, vi har ett erbjudande som passar små bolag eh, men även stora. Våra största kunder, där har vi hundratals kontor för samma kund som använder vår eh, lösning och tiotusentals användare. Så, vad är det då vi gör på en liten hög nivå? Vår lösning är mycket baserat runt en visualisering utav en byggnad, av ett kontor. Vi använder kartor för det ska vara väldigt lätt för slutanvändarna att göra saker i vår lösning. Man kan nå den här vår lösning från stora... Skärmar där man kan gå fram och göra saker, boka saker och hitta folk. Men man kan också använda sin telefon eller sin, sin dator. Och de funktionerna som vi jobbar mycket med det är till exempel bokning av arbetsplatser. Det kan komma tillbaka till varför det har blivit viktigare och viktigare. Och det är viktigare på vissa marknader än andra. Det är inte speciellt vanligt i Sverige än, men på vissa marknader så har alla kontor nästan att du måste boka en plats om man ska komma dit. Hantering utan besökare, man checkar in. Man kan planera sin vecka som anställd och säga att imorgon ska jag jobba hemma, på torsdag ska jag vara på kontoret och jag kommer sitta här. Det är en del, man bokar rum. Och när man säger boka rum så vet, vet många om att man också gör det via Outlook eller Google. Så Det är en lösning där vi är en add-on till den funktionen. Men man kan boka rum på olika sätt. Hitta kollegor, eh, rapportera fel, hitta utrustning. Men eh, också inte minst att kunna som bolag eller som köpare till en tjänst kunna analysera kontoret, hur det används. Vi är... Eh, många av våra konkurrenter är... Ja, det kommer från lite olika håll. Eh, en hel del säljer bara en mjukvara. Och så leverer, eh, levererar man den som en SAS-tjänst. Då får man en viss funktionalitet. Den funktionaliteten har ju även vi, att kunna boka, kunna, kunna eh, dela information om var man är, till exempel. Den funktionen har ju vi också, men vi kan också... Kompletterar det här som jag var inne på från början med olika typer av hårdvara. Vi har allt från ner till höger här traditionella rumsbokningspaneler. Där man kommer till ett möte. Man kan se vem som har det här mötet, och man kan eh, boka mötet själv. Det är en rätt gammal produkt som har funnits länge, som många, många använder. Man, men vi har också. Eh, Sensorer av olika typ. Det finns väldigt många olika e-sensorer. Vissa av våra konkurrenter kommer från sensormarknaden och har utvecklat någon hårdvara. Vissa kommer från mjukvaran och använder e-sensorer. Vi har använt sensorer i mer än tio år av väldigt många olika slag och det är en av, en av våra styrkor. Att vi använder ett öppet nätverk, vi kan lägga till sensorer som passar kunden, kundens behov. Till exempel mäta närvaro, räkna personer i ytor, räkna personer i rum mäta miljö, om det är bra syre eller något annat som inte fungerar på kontoret vad det gäller miljön så kan man ha sensorer för det. Och sen som jag var inne på i början, man når den här funktionen via eh, de flesta via sin, via sin telefon. En liten kort summering innan vi går in på siffror för förra året. Eh, vår styrka tycker jag är eh, att både vara mjukvaruleverantör, hårdvaruleverantör. Vi får alltid feedback från våra kunder att vår lösning är väldigt enkel att använda. Det är, liksom, det är vårat, i vårt DNA att ha en väldigt enkel använda interface. Många konkurrenter kommer från en teknisk sida och det blir en väldigt teknisk produkt när man ska boka platser och hitta dem. Där är vi väldigt duktiga. Och som jag var inne på, vi har en väldigt stark bakgrund inom sensorer vilket gör att vi kan mäta väldigt mycket på ett kontor och ge väldigt mycket data till de som hyr kontoret om hur det används. Och det är, där är vi en av de absolut starkaste på, på marknaden. Och sen... Sist men inte minst så har vi den här tekniska kunskapen och bakgrunden. Nu är det ju väldigt mycket molntjänster som man pratar om, men man, man får inte glömma bort att en hel del organisationer, myndigheter, statliga verk är fortfarande i en det vi kallar on-prem-miljö där man har en egen server och det har nästan blivit ännu viktigare ibland nu de senaste två, tre åren. Där är vi väldigt starka, för det har vi jobbat länge med. Och sen har vi en, en bakgrund i att vi har gjort väldigt stora installationer globalt. Det har inte så många bolag i vår bransch gjort. Så. En minut till dig. Så, jag är då Peter Eriksson, jobbar som CFO på Flowscape. Som CFO är det väldigt glädjande att meddela att 2023 var ett väldigt starkt år för oss som bolag. Kollar vi på vår nettoomsättning grafen längst upp till vänster så ser vi att mycket tack vare att vi hade en väldigt stark slutspurt under Q4, vilket genererade en väldigt gott, god nettoomsättning för 2023, där vi låg strax under 50 miljoner. Så det är en ökning jämfört med föregående år på 25 procent. Om vi talar om våra intäkter i form av nettoomsättning och rörelseintäkter men exkluderar aktiveringarna, så når vi en stor milstolpe för vår del i form av att vi överstiger 50 miljoner, vilket är något som vi är väldigt stolta över. Som ni ser, våra OPEX-kostnader, det är alltid nåt vi håller på att försöka balansera våra kostnadsmassor i förhållande till de strategiska initiativ och de behov som vi har som bolag. Men det är ändå glädjande då att kunna meddela att vi lyckas ändå sänka eh, den kostnadsbasen med 8 jämfört med föregående år. Eh, och det gör vi då trots att vi lyckas att även driva vår omsättning uppåt. Eh, vår eh, kassaposition eh, den är eh, lägre än vad vi hade hoppats på när vi gick ut året. Eh, mycket kopplat till att vi hade större kundfordringar som eh, inte blev betalda i tid. Samtidigt så är det ingenting som vi ser som någon kortsiktig risk på det viset. Redan i samband med att vi publicerade rapporten så hade vi återhämtat kassan markant så vi låg på dryga 13 miljoner i, i egen kassa. Så jag var inne på, Q4 och den slutspurten som vi lyckades med generera. En väldigt hög omsättning vilket också då drev våra resultat egentligen. Både våra ebitda och ebit var väldigt starkt. Och kollar vi då ackumulerat för hela 2023 så på ebitda-nivå så landar vi på drygt 7,5 miljoner positivt. Och ebit landar på minus 2,3 miljoner. Utav dessa 2,3 miljoner uh, så var närmare 2 miljoner relaterat till en goodwill-avskrivning som vi gjorde under Q1 2023. Så att om vi exkluderar det, vilket vi ser i den här grafen, då landar vi på minus ungefär 0,3 miljoner. Så vi ligger väldigt, väldigt nära uh, en uh, break-even där. ARR-utvecklingen eh, fortsätter vara positiv och det är glädjande utifrån att det är någonstans vår core business, vår kärnverksamhet. att vår årligen återkommande intäkter. Eh, den har vuxit med 25 procent mot föregående år. Och Även där når vi en stor milstolpe i form av att vi överstiger 30 miljoner eh, i vår ARR. Och. Orderingång. Den är, som ni ser, över kvartalen fluktuerande. Och vi har haft en, en, en lite mindre men ändå en stabil utveckling på, på ordrar för Q4, eller för föregående år. Så vi ser en positiv trend där, men ingen, ingen, ingen stor ökning just nu. Det är fortfarande lite en avvaktande marknad, tycker vi även om området vi rör oss inom är väldigt, är väldigt mycket fokus på hur man ska använda sina, sina kontor. Jag hoppar vidare då, så att sammanfattningsvis 2023 var ett bra år för oss. Jag tänkte prata lite om en förändring som ni säkert många har hört om som vi, som vi ser som en bra... En bra drivkraft i vår affär, och den är global, det är hur bo, alla bolag, i stort sett organisationer, myndigheter, alla jobbar med utmaningen att efter eh, covid-19-pandemin så har folk vant sig vid att jobba hemma och nu jobbar man fortfarande hemma betydligt mer än vad man gjorde innan. Det gör att... Eh, på de flesta marknader så arbetar folk på kontoret kanske två, kanske tre dagar per vecka. Och det säger sig självt att om du har ett kontor då för tusen personer så blir ju beläggningsgraden eh, väldigt låg, i alla fall vissa dagar. Den fluktuerar också väldigt mycket under veckodagarna. Måndag, fredag, lite folk, tisdag, och torsdag, mycket mer folk. Det här är en stor utmaning för i stort sett alla. Hur ska vi hantera det här? Man vill kunna managera beläggningen mer så man kan släta ut den över veckan. Man vill få upp beläggningen, man kanske minskar ner ytor, man bygger om kontor man flyttar till mindre kontor, man gör satellitkontor. Man vill dela resurser på ett, på ett kontor med andra. Att man har kanske konferensrum som man delar. Det här är liksom en, en lite ny värld för många som driver vår våran business väldigt positivt. För det här måste man ha verktyg till att hantera. Och det är där Flowscip kommer in. Så Jag ville bara ge en liten exempel på en resa hur det här kan gå till. Nu har vi en tjänst som är, vi har hållit på med under föregående år där vi hjälper kunderna att analysera hur kontoret används. Vi gör en mätning. Innan har man mätt mycket med att man hyr in folk som står och mäter i några dagar och ser hur ser det ser ut. Nu sätter vi sensorer över hela kontoret och mäter och då får kunden väldigt detaljerad data på hur, vad ska vi göra. Hur många platser behöver vi? Hur många rum? Hur stora ska de här rummen vara? Eh, och Sen agerar man utifrån det här. Det här är en lång process, ofta för du sitter kanske fast i avtal och liknande eh, som hyresgäst. Men att börja jobba med det här är något som är positivt för oss. Kunderna agerar, man gör aktiviteter, vi har en lösning för det. Och Sen när man har gjort de här förändringarna då hamnar man i att nu måste vi ha ett verktyg för att följa det här hela tiden och för våra anställda att kunna göra saker, kunna boka platser till exempel. Så här hade jag en jätteövergripande summering av några, några projekt och här kan man ju se att några standardkontor här i Stockholm och Oslo var det här. Du, man kommer nästan aldrig över 25-30 procents beläggningsgrad. Och då kan man tänka sig att kostar ett kontor 8, 6-10 8, 000 per kvadratmeter i hyra plus kostnaderna för, för eh, arbetsplatserna och alla rum så är det här en ganska hög kostnad för många som man inte använder. Så att för oss att räkna hem de här casen är ganska lätt när vi säljer in Tjänsten att mäta. Och här har vi ytterligare ett, ett exempel på efterfrågad, eh, eller, efterfrågad data från våra kunder. Inte bara hur många bord man behöver om man är, om man är 300 anställda så här, utan också hur många rum ska vi ha. Här mäter vi att man kommer aldrig... Du har 81 rum, du, du använder aldrig mer än 60 stycken. Eller 56 var det här. Så att du behöver kanske maxa vid 60 rum. Då kan du ta bort 80 rum. Eller förlåt, 20 rum. Det är rätt mycket i det som är en kostnadsbesparing för bolagen. Även här, säga hur många rum i en viss storlek behöver du? Det är bara ett exempel på detaljerad data. och Den här typen av detaljerad data kan du aldrig få om du mäter manuellt. Så som sagt var, det här är en drivkraft för oss. Det tycker vi ser positivt på. Vi säljer den här typen av tjänst nu att mäta. Självklart vill vi att när man har gjort mätningar så fortsätter man med vår lösning och det blir liksom lite med automatik nästan för man behöver tjänster för sina anställda. Man behöver den här typen av app. Nu under året som kommer, då jobbar vi mycket med att utveckla vår app ännu mer till något som man kallar en kontorsapp. och Då innehåller den fler saker än det jag pratade om, om då innan. Det är att de anställda ska använda den här i stort sett hela tiden. Rapportera fel, hantering av besökare, vad, vad händer på kontoret? Många bolag vill, vill ha mycket mera aktivitet på kontoret eh, när väl folk kommer dit, när de anställda kom, eh, kommer dit. Och den typen av funktion utvecklar vi nu. Vad är fokus på 2024? Det är vår näst sista bild. Peter sa en del av det. Vi, jobbar, vi, vi ser att vi är ett stabilt bolag nu. Vi har en bra tillväxt, vi har ett bra kassaflöde, vi har bra, bra kassa. Vi jobbar mycket med att, ha, att fortsätta så. Vi vill växa under kontroll. Vi jobbar en hel del nu med att skala vår försäljning och vi jobbar mycket med partnerspår i olika länder. Jag har till exempel satt upp en, en satsning i Dubai som är mycket partnerfokuserad för att då slippa, eller inte behöva anställa folk överallt utan vi jobbar mer och mer via, via partners. Jag var inne på att förfina produkten men också att bredda produktinnehållet lite så vi kan... För kunderna har en tendens att vilja köpa mer och mer från samma leverantörer och det kan vi erbjuda och när, vi, när vi erbjuder mera tjänster i, i vår i vår produkt. Så det ligger i skopet för det här året. Och slutligen, varför tycker vi att man ska investera i Flowscape? Som jag var inne på, drivkraften i, i vår bransch är ganska tydlig. Kontoren är under väldigt stor förändring och det gäller inte bara företagskontor men det är en väldigt stark drivkraft i att eh, det, det, det här hybrida arbetssättet påverkar hur man jobbar. Eh, vi är ett SaaS-bolag som växer under bra lönsamhet. Eh, och vi har en tillväxt, som jag var inne på, vi, har fem, vi finns i 50 länder. Och det är någonting som vi har accelererat ganska snabbt de senaste åren och vi ser att den resan kommer fortsätta. Bolagen köper ofta mer och mer från samma, samma leverantör. Och vi är en produkt, det finns många konkurrenter men vi är långt framme i listan på eh, på leverantörer. Så det var det jag tänkte presentera. Mycket spännande bolag och produkt. Jag har en fråga kring efterlevnaden av er produkt. Jag tänker mig om det är något kontor med fler seniora anställda använder samtliga produkten för att det bygger på att alla använder den. Det, det är... Vi anpassar också vår produkt till att den ska uppfylla krav på läsbarhet. och Det finns ju regler runt det när man säljer till exempel till den, till den publika sektorn. Så det, upp, det uppfyller vi. Men produkten i sig själv, eh, på sin dator eller i appen, är väldigt lättanvänd. Så vi ser egentligen ingen stor utmaning med att folk inte använder det. Och Har ni kommit till ett stadie där företag kontaktar er, för de har hört talas om tjänsten eller jagar ni in nya kunder? Det är både och. Vi, eh, bolag kontaktar oss eh, rätt ofta via att man vet om att något bolag som man känner till har oss som en leverantör. Och Då, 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 då kontaktar man oss för att eh, ja, få se vad vi kan erbjuda. Men självklart jobbar vi en hel del med aktiv marknadsföring och få in kunder via digitala medier och liknande. också. Är det en stor utgift ni har med marknadsföring? Ja, stor och stor, det, det kan jag inte säga direkt, utan vi... Vi, sats, alltså vi, inte, vi lägger inte, Om man tänker på hur många marknader som vi som finns på så är inte kostnaden speciellt stor. Utan det, vi, vi ser att det är ett ben som, är, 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 som, vi, är, som vi står på, att, få in, eller att marknadsföra oss aktivt på det sättet. Men det är också en hel del som kommer via, via partners. Och nu till några finansiella frågor. Ni kan se vem av er som vill svara på dem. Med Vilka faktorer var avgörande för att nå ett positivt rörelseresultat under andra hälften av 2023? Ja, men givetvis, den utväxling vi hade på nettoomsättning är ju högst bidragande framför allt. Sen som jag var inne på också, oavsett när det kommer till OPEX eller våra övriga kostnader, att det är helt en balansering och liksom en avvägning vi får göra, för vi vill ju driva bolaget framåt, och organisationen framåt och säkerställa att vi har rätt förutsättningar kunna leverera, både internt och ut mot kunder men samtidigt vara väldigt kostnadsmedvetna. vilket gjort att Vi har successivt kunnat skala bort tjänster som vi inte längre använder eller byta ut dem mot andra tjänster. Och så vidare. Och kan ni dela med er av de framsteg och utmaningar ni har stött på i satsningen i Mellanöstern? Ja. Ähm. Det är alltid en utmaning och ett, ett rätt stort initialt jobb att etablera sig på en ny marknad eller en ny, en ny region oavsett om man gör det med egna anställda eller via partners. Eh, vi, vi tycker det har funkat bra. Vi har, vi har lyckats bygga upp ett eh, partnernätverk med väldigt många partners i många länder. Vi har bra... Många av de här jobbar med andra... Eh, innan typ av det, alltså distributörsnätverk där vi jobbar med en partner som i sin tur säljer via en annan partner. Så att det, är ett, det är liksom ett, ett nätverk som vi kan vara lite uh, utmanande att, att hantera men fördelen är att man kan nå ut till väldigt många kunder. Och Det tycker jag att vi gör. Det, det ser bra ut. Um, sen är det klart att säljcyklerna är rätt långa. Och Det är de i alla länder, men även i den här regionen, att eh, från första möten till stängd affär kan ta rätt lång tid. Och Har den tiden eh, blivit längre nu med tanke på makroklimatet och det vi ser? Lite, kanske. Men inte eh, så betydande. Så det är inte en kul eller en, ett gäng eh, kunder som avvaktar på bättre... Ja, men lite av oss var så, kanske främst i Nordamerika. Men det är, inte, det är inte bara det, utan det är att vissa delar i vår produkt är ett enkelt beslut. Det köper du, som jag var inne på, en rumspanel till exempel. Det är ganska enkelt. Man köper det eh, och kommer igång snabbt. Men när du ska införa ett nytt arbetssätt, att boka platser eller liknande då är det liksom en kulturell förändring för bolagen och det kan ta lite tid. Stort lycka till. Det ska bli kul att följa er framåt. Ja, Tackar.